varmt välkomna hit. Helena Oskarsson heter jag och är klustermoder här på Vreta Kluster. Fantastiskt roligt att det är så många som är här. Otroligt roligt. Och det är världens viktigaste dag för att det är världens viktigaste frågor som vi ska snacka om. Nu ska jag presentera dagens moderator som heter Claes de Fer. Vad tror ni, eller vad vet ni möjligtvis, är det vanligaste jobbet i Stockholm? Fast det funkar inte om man säger programmerare direkt, för man ska gissa på något annat, men programmerare är rätt. Men behövs det granna näringslivet i framtiden? Jag tror att vi måste våga ställa den frågan till oss själva för att kunna vara relevanta i framtiden. Vi kan prata klimat, hållbarhet, närodlat, teknik, innovation. Och det var då kände vi att ja, nu vet vi hur vi ska prata med de här personerna för att visa upp det här är framtidens jobb för dig. Den där maskin där känner av vart den där vagnen är och hur mycket det är i den vagnen så att de kan skjuta gräset alltså på olika ställen i vagnen automatiskt. Fattar ni? Nej, det tror inte jag att ni fattar. Inte jag heller, för det är så jäkla avancerat det här. Jag fick de här yrkena som man ska vara ekonom, tekniker, agronom och jobba jämt. Madeleine, hur tänkte du? Ja, jo, men det är väl lite gärna så att så pass många yrken som det faktiskt finns inom den gröna näringen och grönt näringsliv är ju oändliga. En annan fråga man kan ställa sig är varför man gör en julbordspizza. I grunden kan man säga att det som vi äter allihopa, det är att vi äter relationer. Och gillar de inte där hemma lever, broccoli, då köper man inte det. Vi handlar för att bygga gemenskap. Det innebär att ni som är jordbrukare och matproducenter, ni producerar mänsklig gemenskap. Om jag pratar effektivitet, och det är egentligen min huvudnäring, i stora företag så handlar det väldigt mycket om skalfördelar. Använd de resurser vi har och gör mer med dem. Och det är mycket bakgrunden till att maten kostar mindre än man gör idag. Den är inte sämre. En strategi för hur vi som Östgöta Media och som koncern ska kunna jobba med e-handel och titta på hur vi ska kunna sälja konsumentprodukter direkt på våra nyhetssajter som sen då kan distribueras med morgontidningen och i vårt uppbyggda distributionsnätverk. Hyr tackan av oss och köp skötseln av tackan av oss. Så ditt djur kommer att få en väldigt proffsig skötsel. I höstas så drog vi igång REKO Linköping. Ett sätt för konsumenter och producenter att hitta varandra. Jag skulle egentligen vilja titta lite på kombinationen producent och kund. Den pratar vi inte så jättemycket om. Och den i Östgöta Mat har vi jobbat väldigt mycket med. Vad vill kunderna ha för någonting? Men däremot kan man fundera på hur många med handen på hjärtat skulle vilja lägga en och en halv dag av varje helg på att ägna sig åt matproduktion. Därför du ska sköta det. Det är därför en del av oss är bönder och andra är programmerare. Hur många bär med sig en oro för antibiotikaresistens? Det gör nästan alla. Och en av grundpelarna i det här det är att vi måste använda lite antibiotika. Vi ska förstås använda antibiotika. Det är väl viktigt att komma ihåg det. Det handlar inte om att sluta använda antibiotika. Utan de som verkligen behöver antibiotika ska ju fortfarande ha det. Men det är helt klart att vi konsumerar alldeles för mycket antibiotika. Heter den här frågan i EU? Den är het, men har inte alltid varit det. Nu har vi ju veterinärmedicinpaketet på bordet som har två olika delar. Dels huvudregleringen för när och hur och under vilka former man får förskriva antibiotika och annan medicin och hur man får lagerhålla det. Men också hur medicinering i foder får gå till. Att man inte slentrianmässigt medicinerar hela grupper av djur utan först försöker att individbehandla och så vidare. Vi har en fantastiskt bra tillväxt på de svenska grisarna och det är ju för att vi har friska djur. Friska djur behöver inte antibiotika. Så därför finns det liksom ingen anledning att ur ett produktionssyfte använda antibiotika. Utan det är precis tvärtom att med ett rejält antibiotikaparaply så kan man ju också hålla en dålig djurproduktion under armarna. Så antibiotikafrågan och djurskyddet är ju väldigt tätt kopplade till varandra. Men i Tyskland så vet jag också att man börjar titta på det. Där är ju en problematik att veterinärerna till viss del har sin inkomst av att sälja antibiotika.
För att nu har vi lyckats på detaljvaruhandeln. Nu ska vi jobba på upphandlingssidan och på restaurangsidan för att kunna gå vidare för att öka andelen. För konsumenten idag väljer ju faktiskt svenskt. Och det är jättebra idé. Vi har lite bara på hemmaplan att göra, kan jag säga. Sveriges riksdag. Inte ens där är det svenskt kött. På restaurangen. Så att på restaurangen där. Så måste man ha tjänstemän som är med och verkställer. Och det är lite därför vi står här tillsammans idag faktiskt, Espen och jag. Det är för att symbolisera att om inte båda de här grupperna är med så är det svårt att komma vidare på det här området. När jag sitter här och lyssnar på allt det här, vi har den bästa djurhållningen i världen. Men vi måste få en order på att det är den vi ska köpa. Men jag tror det är viktigt att politiken talar om vart vi vill och följer upp. Och sen som vi sa, resurser naturligtvis för att göra det. Jag hoppas att alla känner handlingskraft efter dagen. Och det gör jag. Jag skulle vilja ordna den här dagen imorgon igen. Men nästa år kanske vi kan hitta på någonting. Det är väldigt roligt. Tack alla. Tack alla.